Då kör vi ett nytt avsnitt då. Vad härligt. Ja. Ja, hur har du det, Tobbe? Ja. Får du till någon träning eller hur funkar det? Träning och så, det är ju som sagt var. Det är ingen hemlis så att jag inte är på topp just nu. Så att, och det här var väl en idé att få lite annat att tänka på. Så att, träning, det går bra med honom. Han är stark som en björn, men det vet vi. Sen har vi kört mycket annat just för att jobba med vår relation, så att säga. Och det är väl prio 1 nu, tycker jag. Men nej. Det är ju det. Det är ju detaljer över vagnen. Små grejer. Nej, det är rätt stora grejer känns som. Men det är inte själva draget och det som är ett problem. Utan, ja. Ja, men precis. Så att, men vi kommer väl dit. Så det. Det känns väl som det. Det känns som att Ja, du har en plan i alla fall. Ja, det är lite det man har ju haft. Man har ju haft så tacksamma hundar. Jag menar, Bella skillar fisen. Det har liksom varit straight line liksom. Då, så när man för en gång skulle inte ha en omplacering och ha från grunden, ja då kommer det konstigheter. Ja, men precis. Mm. Det är ju sjukt ändå. Ja, men det blir nog bra. Eller hur, Hancho? Ja. Ja, det är gött ju. Du, vi hade tänkt att vi skulle snacka lite egentligen om lite allt möjligt egentligen, men 2025 göra en lite bokslut nästan på det, va? Ja, vi har ju inte kört tävlingar och så mycket i år så att nej, så det får bli ett bokslut istället. Ja, men precis. Får se om vi kan bli bättre nästa år. Eller hur? Nej, men och det där är ju, det är svårt också. Jag vet att det är många som har lyssnat som inte tycker att det är lika kul att höra oss snacka om tävlingarna, om deras hundar och så vidare. Då kan man väl bara lägga till att vi menar inget illa mot någon så när det gäller det här, utan det handlar om jag vet inte. Vi tycker att det är spännande med tävlingar och gillar att det blir snack om sporten lite grann sådär. Ja, men det är liksom inget personal typ. Jag menar, om vi nu ska bara snabbdra. Alla vet att alla vet om vad som hände året innan eller året före, men grejen är, i mina ögon är ju Katarina och Papel bästa hunden och ekipaget i då, så att det är VM. Men det är precis. Jag håller inte med din ranking där. Så att nej. Nej, men precis, och det där blir ju, det är ju alltid den där pucken liksom. Jag vet min ranking som jag drog fram, den är för att försöka få ett objektivt, en mer objektiv siffra så att säga. Inte bara poäng och pound for pound utan även total. För vi vet ju att ju tyngre hundarna är, desto svårare är det att dra ett högt pound for pound. Liksom. Så att, men så blir det ju alltid, det går aldrig att få något 100%, för det finns andra detaljer liksom. Sen kan jag väl tycka att de som är topp 5 eller topp 10 på den listan, de är ju kanske inte alltid på 100% på den platsen som jag själv skulle sätta rent personligt då. Men jag skulle nog säga att det är de hundarna som ska vara där. Ja. Så. Sen är det ju på 2 år rullar den listan, inte på 1. Och det kan ju slå ganska mycket, för det finns ju en del hundar som har helt plötsligt har ett fantastiskt år, men de har haft ett ganska mediokert år innan, eller inte, de är kanske helt nya på scenen och då finns de inte med året innan liksom. Nej. Så har vi ju Alaya till exempel, som är en favorit som inte tävlade så mycket förra året. Men som verkligen visar i år vad man kan göra med lite time off och fokusera på det man behöver göra. Så att säga. Ja, alltså det där är ju... Ja, nu var ju aldrig borta
borta helt så. Men jag menar, från det hon gjorde 22 och sen hur det blev sen och sen komma tillbaka, jag menar, det är ju en av de, jag skulle nog säga under den tid jag varit med, det är nog fan en av de bästa comebackerna. Ja, för fasen. Det är liksom helt sjukt. Ja, men det är helt galet bra, skulle jag vilja påstå. Det är, som du säger, det är inte många som har gjort en sån comeback liksom. Nej, just det där, man har sett rätt många hundar genom åren liksom då, ja men när det har kommit och liksom, vi säger stressen slår till och liksom det ena och det andra, då är det jävligt lång väg tillbaka. Men så är det ju. Den är svår, men sen liksom gå tillbaka, bara pang bom direkt upp liksom, ja. Men ja, hon är galet bra. Som sagt var, att det var ny i minus 20 är ju lagom spännande. Liksom, jag menar, det är ju inte så att det är min favorit Tant Ivy har varit dålig heller. Liksom. Nej, precis. Elvira, ja det är liksom, ja nej det... Ja, men eller hur? Det är ju, man kan väl säga som så, i alla fall en sak som har varit tydlig om man ska sammanfatta året lite. Det har varit 25 tävlingsdagar i år. Mm. Vilket jag måste säga trots allt är väldigt bra, för det är bara Sverige och Norge nu som har haft tävlingar. Så att få ihop ändå 25 tävlingsdagar tycker jag det är jäkligt schysst. Det har ju varit lite fler i Norge då. Så det är väl det som blir lite svårt för svenska ekipage som ingår i det där rasförbudet då. Ja, sen dessutom är det ju den lilla pucken vi har snackat om innan, just att ja, det räknas ju inte som kvar. Nej, precis. Nej, eller hur? Det hjälper ju inte heller. Nej. Ja. Nej, och där är det ju liksom en annan sån puck. Det är ju regelbiten då också. Vi har sagt länge nu att vi ska göra något avsnitt, men vi får nog faktiskt se till att göra det. Vi vet att EVPR håller på att titta lite på reglerna. Kval, det är ju SVK som bestämmer hur svenska kvalreglerna ser ut. Men ja, hade det varit schysst om man i alla fall kunde ha något resultat utanför Sverige. Ja, åtminstone ett liksom. Det gynnar nog resandet kanske. Men, ja, och samtidigt så förstår jag SVK också, för man vill ha hundar på sina tävlingar i och med veterinärskostnaden då. Ja, det är en klurig situation. Liksom. Men i ärlighetens namn, deltagarantalet har ju inte varit något problem på sistone. Överhuvudtaget. Det är liksom... Vad är det vi har räknat med? Runt 30 för att gå runt liksom, typ va? Ja, precis. Jag vet inte hur det ser ut nu, men när jag var ordförande där så sa vi 25. Då gick vi plus minus 0 kanske. Då kunde vi gå lite plus om vi pushade på tempot lite på tävlingarna då. Men man säger 30 liksom, medan snittet ligger kring 45 va? Nästan. Ja, alltså det har ju varit... Jag bara gå igenom lite Vestfold dag 1 då. Första, det var ju 25 hundar dag 1. Dag 2 ser ut att vara ungefär samma. Vi ser uppdraget. Uppdraget. I Uppsala så var det 33 hundar dag 1. Eller 34 kanske. Jag räknar lite snabbt. Göteborg snackar vi ju 43-44 hundar. Sommarkampen 42-43 där, så det har ju varit en bra uppslutning. Men en sak som där har vi sett trenden år efter år, men det blir extremt tydligt i år tycker jag att från minus 30 uppåt så blir det bara färre och färre hundar. Jag tänkte lite på det innan jag gick och lullade borta på Djurens Värld liksom. Just det där att nu ska jag inte minus 5 ibland, men jag menar det är ju 10, 15, 20 där det är liksom där det brukar vara liksom
ett gäng hundar och det brukar vara krig i klassen liksom. Ja. Mm. Men jag tror men någonstans 8-10 hundar har varit egentligen från -30 upp till +51 på de största tävlingarna. Liksom. Och det är lite synd. Jag förstår varför. Alltså om vi tittar överlag så är det färre och färre stora hundar. Så i trenden går ju mot mindre hundar överlag. Och jag fattar också att det är smidigare att träna och kanske till och med lättare att träna en mindre hund att bli bra nog för att tävla med, så att säga. Ja, jag kommer ihåg när jag gick från Issy till till Bella precis i början. När man gick från, som sagt var, då är då man fick släppa allting i ryggsäck och grejer dessutom. Ska vi köra DV med Issy, då var det liksom 25-30 kilo kedja i ryggsäck på cykel med hundjävel upp till Fyllinge. Ja. Bella liksom bara, nej men vi tar den här. Bra. Precis. Så att, det är mycket som är lättare. Jag tror ju faktiskt att vi kommer gå åt det hållet mer och mer också. Tyvärr då. Tror vi har snackat om det här tidigare. Så. Jag vet inte riktigt varför, men ja. Nej, men jag vet, Bosse sa det bara nu i veckan. Jag menar, då, som sagt var, han märker ju också. Ja. just det där att det är inte mycket stora hundar. Det är ju de stora hundarna liksom, som dyker upp där, om man säger. Det är ju mycket. Ja, men då är det folk som kör liksom. Lydnaden då var, ja men då har de flatte, de har galenkjälpi etc. liksom. Precis. Så men det är ju ändå, jag kommer ihåg som sagt var, första tävlingen jag gjorde var ju med Flaxöra Kato 2012 i Heberg. Och jag menar, fan, då var det 12 eller 13 hundar -30. Och jag menar, och utav dem var ju 90% amstaff liksom. Ja. Ja, och det är väl där jag tror att just -30, -37, det som saknas är ju amstaff och ambul, skulle jag säga. Och där ska man säga Bingen då, när de var igång i Norge, såg ju till att det var lite ambullar och även Värmlandstjejerna då. Ja, Gill och dem och så, så hade du Kenny då med Nala. Ja, precis. Nej. Så att det är lite, ambullarna har vi nästan, de har ju nästan försvunnit. Ja. Jag har inte sett en ambul. Undrar hur det kommer sig. Nej, jag har inte sett en ambul på jag vet inte hur länge. Man brukade, jag sprang på en ambulblandning. Det är liksom it på de sista 5 åren tror jag. Då sprang man ändå på då och då här i stan, men inte någonting. Men det är samma det var ju ett tag vi hade mycket dågar argentiner med. Ser de aldrig överhuvudtaget. Nej, och så mycket får man ju alltid ställa i relation då, självklart. Men jag menar, om vi ska prata mycket så är det ju staffar som är framför allt. Det är ju det stora rasen. Och vad kommer sen då? Ja. Sen är det så kanske det är typ, vad heter det? Dvärgpinscher. Ja, dvärgpinscher. Faktiskt som är efter det. Faktiskt. Ja, För annars, det är ju framförallt staffar. Det är liksom absolut. Men det är också, man ska vara så om man tittar liksom samhället. Ja, men staffen, det förklaras ju. Jag menar, den är ju en topp liksom 5-8 ras i landet. Liksom som det är nu. Men det är ju konstigt att vi inte har haft en bully sen Granqvist liksom. Ja, men eller hur? Det är ju skitkonstigt. Inte någon. Nej. Typ. Nej, men det är jätteskumt faktiskt. Bullterrier också. Ja, men då, vi har Siv och Dinja typ. Så frallor finns det ju 2 stycken i alla fall då. 3. Men du har ju Göteborg med. Ja, jag tänkte på dem, Yoda och Fender tänkte jag. Ja, precis. Bettan har ju gått i pension. Ja, precis. Ja.
Och så Jack Russell, Dansen Skådshund, enstaka dvärgpinscher är det ju då som sagt 4-5 stycken kanske. Men, och så Emily och Christian med sina bassängis då. De två. Men det har blivit en väldigt staffesport på det sättet. Vad har vi? Vi har, kan det vara 1, 2, 3, 4, 5 kanske amstaffar, något sånt. Sen så har vi inte haft så det var ju där 12, 13, 14 kanske som vi var en 8-10 amstaffar, men annars har det inte varit så mycket mer än 4-5 stycken. Det gör så mycket när någon enstaka människa, säg som Terry Brasileiro. Nu har inte Helene varit med. Precis. Rasen borta. Amstaffen, Jocke Medbin och Kajsa, de gjorde mycket. De hade 3. Men de hade 4-5 stycken själva. Liksom då, så att sådana grejer är ju liksom också det. Ja, det påverkar mycket verkligen. Och sen så är det inte, som sagt, inte så konstigt. Staffen är ju i antal mycket, mycket större. Om vi tittar då framförallt Sverige och Norge nu tillsammans, så är det ju otroligt många fler staffar än vad det är amstaffar registrerade i båda länderna liksom. Men nu är det ju ändå, om man tittar liksom, så staffen liksom då, i Norge 2016 typ. Jag menar, då snittar de ju typ 12 hundar. Eller 12 staffar i både minus 15 och minus 20 liksom. Då, så gick de ner till, då var det bara Katrine liksom. Jag kommer ihåg, Tigra var ju den enda staffen liksom, i Norge. I minus 15, det är liksom, så att det var ett jättestort skifte. Ja, sen att då Norge har ändå kunnat behålla antalet hundar på tävling trots att det liksom rasade som det gjorde. Men vi säger, det försvann liksom i snitt 15 staffar per tävling. Liksom då, det är ju... Eller hur? Nej, men det är verkligen, det är imponerande ändå att det är så mycket hundar i Norge, som sagt, med tanke på hur mycket staffar som har försvunnit. Men det är verkligen ersatts, och det får man väl ge Westfold-gänget en stor eloge för. Fantastiska förhållanden där med banan inomhus, och Veronica kan jag tänka mig gör ett stort jobb där för att också få ut dem på tävlingar lite så, och visa för det, så att men det är intressant, och det här har ju varit alla år egentligen. Det har ju varit ytterst få pittar liksom. Nu har vi Asker och Vira, men sen är det inte mer. Nej. Nu har vi inte så mycket pits i Sverige heller i och för sig för den delen. Men... Det var ju innan det så var det, Sebbe Betty gick en säsong. Sen hade du ju CKs. Mer eller mindre. Ja, precis. Och sen hade du Saffran och de här precis. Där, och Trixa liksom, och lite och så här. Men det vi aldrig haft så mycket pitbull faktiskt. Vilket är intressant i sig också då. Framförallt om man börjar titta i USA är ju speciellt nu, och när man tittar på Europa också, som jag har gjort ganska mycket i år. Verkligen vidgat vyerna och fått vara otroligt ödmjuk, ska jag ärligt säga. Eller jag har blivit otroligt ödmjuk inför hur Wakepool-världen ser ut idag mot när jag tittade internationellt mycket sist, 13-14. Det har hänt jäkligt mycket på de här 10-12 åren. Liksom. Men där är det ju pitbullen som är absolut vanligast. Liksom. Jag vet inte vad det är som gör att vi inte har... antalet pitbulls i Sverige är ju inte så stor i och för sig, så att det påverkar också, men det är ändå intressant. Samtidigt är det ju det att så har det ju öppnats. Jag menar, atleticsen har ju kommit betydligt mer här uppe i Norden nu än vad det gjorde för liksom bara 7-8 år sedan. Fanns det ju i princip inte. Det var ju Holmedal som doppade näsan lite i det liksom. Så det fanns ju. Och där har väl Norge många staffar väl gått till Athletics, kan jag tänka mig. Jag menar som Hard Rock, Slaffords, det gänget de har, det träningsgänget de har liksom, och så. Jag menar, de åker ju ner och rockar hårt på DSA varje år. Liksom, så att, Ja, det är klart det påverkar ju. Så är det ju.
Men trots det så har du, måste jag säga att jag är faktiskt imponerad över hur det har sett ut i år med antalet tävlanden och resultaten. Behöver vi, alltså, det kan man ju säga att de är ju liksom konsekvent höga och bra. Och jag börjar nästan mer och mer luta att vi kan liksom... För något år sedan så pratade vi mycket om att banorna blivit så otroligt mycket bättre. Men jag skulle nog vilja påstå att toppen i alla fall nu är på en nivå som skulle vi sätta dem mot de här historiskt bra hundarna så är det många av dem som hade fått en liten run for the money. Ja. Visst är det så. Och som sagt, ja men speciellt, jag skulle nog säga minus 10, minus 20 i första hand liksom då, men där har du toppbredden med. Du har ju ett gäng hundar som är förbannat bra, vem som helst kan vinna vilken tävling som helst liksom. Eller så. Ja. Jag menar som sagt var tant Ivy 13 år gammal liksom. Gå in och visa ungdomarna liksom. Nej, så att det är och sen har du då i 10 liksom då va, ja men då kommer ju han, kanske min favorit i EVPL just nu, Johnny. Johnny Boy liksom. Kommer in med buller och bång liksom då va, och, nej det är så att i de två klasserna speciellt känner man liksom att förutom topp så har de ju bredden med liksom det. Ja, men minus 5 och minus 10. Minus 5 blir ju nästan lite löjligt. För det är Lycke och Johnny som är... De är ju liksom... Och Lycke, är det räls så är hon ju oslagbar. Liksom sådär. Men sen minus 10 är det som vi har sagt. Där är det ju brett, alltså, eller toppen är väldigt bra, men den är också sjukt bred. Vilket är skithäftigt. Det är alltid en 5-6 hundar som kan ta hem det. Liksom. Det är verkligen där. Och som sagt var 20. Då har du ju då Alaya, Ivy. Du har Vera. Och Finkel när han har en bra dag. Danska Yoda. Yoda är bra. Det är riktigt liksom då. Och sen, samtidigt så har du liksom hundar som Doris som har en väldigt hög högsta nivå. Vad hette den? Nu tappade det. Det var ju på EM var det va? Vem var det som jag blev så jäkla imponerad av då? Ja, men Peri som ändå... Ja, precis. Hövik, fröken 56 drag. Hon försökte ju slå det här gamla Amstaff-rekordet från Empas liksom. Mest drag. Jag vet inte hur många hon gjorde, men det var nog över 10. Ja. Och sen så har vi ändå liksom en hund som Ninja som vi vet också har, alltså minus 20 är ju, alltså det är nästan lite orättvist i minus 20 för att alltså toppen är så sjukt spetsig, men resten, om man nu ska kalla dem resten, är ju fortfarande jäkligt bra i minus 20. Men de ställs emot några av de bästa hundarna EVPL någonsin sett i den klassen. Vilket är... och då ska vi inte snacka om minus 15. Där toppen är ännu spetsigare liksom. Men 20 är ju sjukt häftigt att kolla på idag tycker jag. Ja, 20 det var inte så roligt att gå in i den, men ja, det är en helt annan sak. Eller rättare sagt, jag hade ju inga så. Jag visste ju ungefär. Men nej, 20 är galet bra. Och då saknas Aston till exempel. Ja, precis. Som vi vet liksom har galen kapacitet han med. Liksom, nej, så att 20 är riktigt jävla giftig. Och som sagt Yoda kom ju in lite med buller och bång. Ja, men det gjorde mig så glad också. Danskarna gjorde det jävligt bra i år. 7 på. Ja, de höll flaggan högt, minst sagt. Ja, men verkligen. Och framförallt med tanke på att de inte har tränat under EVPL-regler. Exakt. Utan att de tränar under EVPO framförallt då. Och ändå så kan de hålla den nivån i det här regelverket. Så det är jäkligt häftigt faktiskt. Så blev jag av med mitt rekord, högsta ingångsvikt liksom. Ja, det blev det nu va? Eller typ. Ja.
Ja, Ja, det är en sån statistik som inte... Han gick väl in på 91. Jag gick väl in på 85 med skillar på SM 2019. Och så här. Det var... Ja. Nej, danskarna gjorde det jävligt bra. Så det... Det är kul att de är tillbaka lite. Vi hoppas på Finland igen. Att det ska komma lite till. Hans pappa får komma tillbaka nu. Ja, men precis. Det hade ju varit fantastiskt där. Där kan man kan hoppas lite på Pitbull-delen i och med att de har en ADBA-förening nu i Finland. Nina Company. Ja, så får man väl hoppas på att de kanske kan få ihop någonting där då. Även om det kanske är under ADBAs regler till att börja med. Ja. Alltså, men ändå, va? Linda Lukander kommer rasande med sin lilla fluffiga Martin Thomsen-buffe. Hon hade också varit intressant. Det är precis, en långhårig bulldog. Det ser vi inte så ofta. Hon är så jävla söt så det är löjligt. Ja. Men ja, nej men det du sa, du var inne på minus 15. Den känns ju lite, jag sa det flera gånger under året, jag vet att jag snackade med Lotta om det också, liksom just det att alltså grejer. Det ska ju till något extraordinärt för att Papel ska klappa igenom, eller Papel ska klappa igenom då. Jag menar, hon och Katarina har ju varit helt galna. Jag menar, jag körde Svea 2 gånger i år liksom då. Jag menar, helt. Men sen är det då att grejen är ju att okej, visst, glöm den här första platsen mer eller mindre. Som läget är nu. Men sen bakom där då. Ja. Där har du verkligen då, där är det verkligen bara, vem som helst kan liksom fylla de pallplatserna. Det är liksom, det är så jävla tajt. Så men det är helt sjukt faktiskt. Ja. Det är så, där snackar vi ju bredd liksom. Ja, och ska vi liksom då, som sagt då, en hund som har varit lite strulig till och från, men som vi vet har en galen högsta nivå, eller har en jävla bra högsta nivå. Pixie. Hon och Kevin gjorde ju avslutet på säsongen som hette Duga, som var liksom riktigt förbannat bra. Då, så bara, och som sagt då, Svea har haft skador och liksom hit och dit, men ändå inte långt borta. Du har båda bullterriersarna. Sivan är ju min favorit, för hon drar, alltså hennes teknik och liksom sättet hon drar på och Lotta. Sen Oldfield när han är på humör. Nej, så där finns det hur många som helst. Det är den jäkla klassen liksom. Och det är verkligen, alltså efter Papel är det så vidöppet så det är, ta Tigra. Tigra hade ingen bra säsong med Tigra-mått. Då. Men vad händer på EM där det är räls liksom? Pang bom, vi är 2 på EM. Ja, men precis. Nej, men det är... Men att jag säger att inte bra med Tigra-mått. Nej, men jag har tävlat mot Tigra när hon var som jävligast. Då var hon hemsk då. Men så kommer hon ändå och det läskiga då då ska vi komma ihåg att Tigra då har inte haft en supersäsong då. På något sätt. Och ändå så är hon på pallen i snitt varje tävlingsdag. Hon har ett snitt på 2,56 i år. Hon har egentligen det SM och andra dagen på sommarkampen som och andra dagen i Göteborg. Hon har 3 dagar på hela året där hon inte är 1 eller 2 egentligen. Ja. Vilket är liksom, helt sjukt. Ju. Ja, men hon har liksom inte känt sådär. Nej. Men sen är så det egentligen ju liksom, skulle man nog säga att hon har ju haft en bättre säsong i år än vad hon hade förra året om man bara tittar på placeringsmässigt. Sen så ska man komma Tigra. Alltså, jag får alltid för mig att Tigra har varit med längre, men hon hade första säsongen 2022. Nej, Tigra tävlade jag för fan mot med Fisen 2022 gjorde jag med henne, just det. Fis gick mot 22, Så och det är inte så konstigt efter pandemin ju. Efter pandemin,
Så att, men det känns ju som Tigra har varit med för alltid. Liksom. Verkligen. Det är samma Ninja. Ja. Så att, nej, Tigra, men Tigra är ju en sån där då som aldrig går att räkna bort överhuvudtaget liksom whatsoever. Även om du liksom då bara, nej men vi har gjort ett bra resultat nu. Nej, det går inte. Och speciellt när fröken Katrine har kört henne själv tidigare år liksom. Alltså, Katrine är femjävligast på det här att få igång. Jag menar, Ninja kan fan stå och ducka och dumma sig i 45-50 sekunder. Och sen får hon igång henne. Och sen är hon på pallen. Precis. Nej, men och man ser ju, det finns väldigt många duktiga handers, ska vi säga. Men något som verkligen sticker ut, och Katrine är inte ensam, men hon kanske är den som gör det bland de bästa. Det är just att hon har så många olika hundar hon har kört. Och hon kan köra så många olika hundar på ett väldigt bra sätt. Det är riktigt, riktigt häftigt att se faktiskt. Jag tyckte det var svårt att köra 2 liksom. Nej, som sagt, de är svåra. Katrine, om vi säger så, Katrine är alltid en hård nöt att knäcka. Ja, precis. Det kan man väl lugnt säga. Som har tävlat ganska mycket mot henne då. Och fortsatt kommer göra det då. Precis. Så att, ja. Men du var ju uppe i Göteborg. Ja, det var ju kaos allt. Ja, men precis. Det var du på plats. Var du på någon mer tävling i år? Ja, du var i Vallberg också, va? Han gjorde ju sommarkampen. Han gjorde ju funpool dag 1 och så tävling dag 2. Precis. Och jag menar, nu var inte Vira på plats då på sommarkampen. Men jag menar ändå hans debut, och man lite sådär bara kände på saker och testade och så. Han var ändå 5:a i den jävla klassen, så att det, nej, jag var jättenöjd med honom, och jag visste ju vad problemet ligger. Så att, och det var det som kämpade sig. Ett par drag in, men annars jättenöjd med honom, och liksom miljö och allting så. Nej, kändes bra. Så att nej, det var intressant. Men ska vi gå in och nosa på klasserna en och en lite bara snabbt, eller? Över säsongen menar du? Ja. Men det kan vi väl göra. Jag har ingen sammanställd lista på alla klasserna så, men om vi börjar i -5 så har vi ju vad har vi? Lycke, Jonny, Luna, och sen så har vi även jag ska se här vad vi hade någon mer i -5. Visst hade vi det. Jag har för mig att det var ytterligare. Vi hade den här lilla chihuahuan också, va? Ja, just det. Vad fan är det han heter? Fan är det han heter? Ja, så hade vi Tia också. Rune i år. Vabban. Han är och Robbie har vi också. Robbie, ja. Så Jonny, Lycke, Luna, Robbie och Runes Tia. Tia börjar bli till åren, va? Ja, hon är också sån som känns som hon har varit med sen kriget typ. Nej, men men John är ju liksom det var någon, jag ska inte säga vem, men det var någon från Norge som sa att John är precis lika dum i huvudet som Papell. Fattar inte när det tar slut liksom. Det bara köttas liksom. Och det är så tydligt om man kollar på dem, och jag tycker man ser det. Jag ska vara helt och hållet ärlig mot -500. Luna och Robbie har jag tittat alldeles för lite på då, va? För att säga för mycket där. Men Jonny och Lycke har ju också det här. Framförallt Jonny ser man att han älskar det här. Han tycker det är skitkul liksom. Och det ser man ju även på Lycke mer de första åren. Nu gör hon
det hon ska lite. Men samtidigt ser man också att hon gillar ju det här riktigt mycket. För annars hade hon inte jobbat på det sättet som hon inte gör. på den nivån. Framförallt gillar hon ju räls. Ja. Nej, Robbie har man ju sett en del. Men jag vet inte vad deras mål är så är. Men som sagt var, det är lite som Emma Nyman och Kenza liksom, att Robbie kan ju få för sig saker. Eller som alla chihuahua vi någonsin sett på en VP-bana. De kan få för sig saker liksom. Va? Så när Robbie kommer dragande med vagnen, då är det liksom tjoho! Så han är, nej, men han är jag rolig. älskar ju att se att vi har en chihuahua ändå. Ja. Och framförallt, om man nu ska vara sån, det är en förbannat trevlig chihuahua. Och liksom härlig mentalitet. Fruktansvärt bra, rolig mentalitet. Så att, ja, Robbie gillar vi. Ja, men det där är ju faktiskt lite så här callback till det avsnittet jag spelade in med Eli från Cold River Bullboys. Han har ju tävlat med Pee-wee, hette den chihuahuan som han tävlade med förr. Så att bara för att man har en chihuahua betyder inte det att man inte kan tävla på hög nivå i Whipple. Sen är det nog svårare än med andra raser. Men jag tycker det är fantastiskt att se. För att det visar ändå att fler kan hålla på med sporten. Ja. Så jag vet inte om vi ska gå igenom varje hund. Egentligen minus 10 har vi det är ganska många hundar där överlag. Men med minus 10 så är ju en klass som jag i alla fall har börjat uppskatta otroligt mycket mer, kanske framförallt i år. Men jag trodde, om man nu ska vara sån, jag trodde inte Lago hade det i tanken. Han visade på, det trodde jag inte. Jag visste han hade mycket, men jag trodde inte han hade den. Och speciellt kanske inte när Sassinator hade visat som hon hade gjort under säsongen liksom då. Men ja, det var imponerande, det var jävligt imponerande. Ja. Nej, men i för deras del så är det Lago är ju en hund som kanske mår bäst av att tävla tidigt på dagen till exempel. Vilket gör det ännu mer imponerande att han hade det i sig då efter att ha väntat så länge på EM då. Innan det var dags för minus 10 då. Sen är det ju då lite, jag vet att Kim sa det själv, det var väl inte det mest taktiska genomförandet hon gjorde då. Men nej, som sagt var, med tanke på att de missade SM på grund av löp så är det ju då att sen är jag ju som sagt, jag är ju så sjukt imponerad av hur de tränar och hur de liksom, och den jäkla hunden, alltså det är också en sån där med fantastisk pannben. Nej, så att det där är det ju för alla som lyssnar att in och följa Sassi på sociala medier, får ni se hur hon tränar, men även få se lag och lite där, titta på hundläroverket, för att Irene har faktiskt lagt ut en del saker som man kanske kan ta till sig lite nya träningsmetoder kan man väl säga. Sen är det ju lite småskoj då, om vi nu ska vara sådana då. Kan vi ställa en fråga, om det nu är så jäkla viktigt att vara lättast i klassen, varför såg det ut som det gjorde på EM? Minst 10. Ja, det är ju den tyngsta hunden vinner och den näst tyngsta kommer tvåa till exempel. Ja, precis. Och där kan vi ju titta på hur det ser ut i staterna då. Där ser det ut. I staterna så gör de ju tvärtom. Där är det ju många som satsar på att vara tyngst i klassen. Fast de går ju ner en klass kanske istället då. Men istället för att ligga lättast i minus 20 till exempel så satsar man på att vara tyngst i minus 15 till exempel då. På den. Nej, jag tror det, om man nu ska då, det är en lite sådär felaktig fixering. Det är liksom, jag får säga Kevin då, han hade rätt i, det kvittar vad fan de väger, bara det muskler. Ja, lite, men så är det ju. Lite åt det hållet. Och jag menar, som sagt, var skilla då. Hon vann ju SM både som lättast och tyngst liksom. Och där var det ju också, för jag vet, jag snackade med någon om det häromdagen, bara just där. För vi var inne just där på tyngst lättaste klass och sådär. Och
Ja, då SM där 2019. Skilla var ju tyngst. Näst tyngst var ju Svennes Bella och hon var 2:a. Så att, ja. Och jag ska ärligt säga att jag tror att till viss del så hänger det ihop med vilken typ av bana det är. Så när vi pratar om rälsbana så tror jag att det är lite enklare att vara tyngst i klassen än vad det är på en grusbana till exempel. För du har mycket, mycket mer rättvisa förhållanden så att säga, rakt igenom hela tävlingen. Så. Just det, att dra in. Ja, men då vi säger att du har en hund som är 3 kilo tyngre då, och du går i -15, försöka dra in det på Göteborgsbanan till exempel. Det är jävligt hårigt. Men däremot är det på en rälsbana eller till och med matta, det gör ju inte mycket lättare. Men sen har du ju kanske fördelen, om vi nu tar som -10. Det är ju en jävla skillnad på att ha precis vi säger 5,2 kilo och lägga i selen och dra igång vagnen och ha 9. Det är en jävla stor skillnad. Så att, ja. Ja, men det är det. Och du har alltså tyngre hundar kanske är lite högre. Där har man också i och med att du har ett högre vagnfäste. Så det är kanske större nytta i mindre klasser än vad det är i stora klasser till exempel. Då. Så att, men det är ändå intressant att se, tycker jag. Vikten är inte oviktig, men den kanske inte är så viktig som man vid första anblick tror. Lite det där, så nu, om jag nu ska ta det svartvita här. Alltså, det är lite skitsamma var han går. Det är liksom, Men en sak man behöver ha med sig också, alltså, det handlar ju om, jag experimenterade en hel del med vikt på Flash. Jag hittade ganska snart liksom att runt 30,5 det passade jättebra. Liksom. Han var nere på 28 kilo vid något tillfälle, men det var han för lätt så att säga. Det började han tappa muskler istället och hade inte energi i systemet. Liksom, och det var Kevin igen som hade sagt någonting om Suki där och beroende på vad hon gjorde så hade hon lite olika vikter som passade bra då. Waypullen där skulle hon ligga strax över 20, men för att det var de behöver ha energi till musklerna också att ta i och att orka mentalt liksom, så behövs det lite energi i kroppen. Liksom. Och jag kom som sagt var nu igen nostalgisk. Nej, men nej, det är inte nostalgi för att, men kom ihåg 2010 och det var ju på drunkningsolyckan i Karlskrona. För det var ju andra tävling jag åkte på ever då. Men jag reagerade, trots att jag var ny i sporten och liksom så, men jag reagerade ju på att från Jönköping då, tävlingen innan jag hade varit på, om det var 1 eller 2 månader tidigare, 2 månader var nog, till Karlskrona då, så hade det gått någon sån här däffningsvåg inom SVBA. Och det var många hundar liksom då, som hade liksom, men mindre, vi säger Staffar som hade rasat något kilo och liksom, jag vet, jag snackade med Kristoffer Eliasson med Bobby om det. Och det var ju också så, han hade ju dragit ner Bobby till 25,1 typ. Eller så, men Bobby var bäst 26,5. Men det är också, för jag kommer ihåg, jag började 2011 och då var det också, då kunde någon hund tappa typ ett kilo mellan 2 tävlingar. Ja. Och det är skillnad mot om man liksom, bara för jag hade Papels vikt uppe här tidigare och hon har det har skilt 300 gram på 2 hela år. Nej. Alltså 300 gram upp och ner. Det är så väldigt lite liksom. Och det är likadant som om jag tittar på Flash då, som sagt på tävlingsvikt så det skilde ju 1 kilo kanske på hans högsta och lägsta tävlingsvikt eller kanske 1,5 och det är ju för mycket även på en 30 kilos hund så att säga. Utan, några hekton upp och ner är ju skitsamma liksom. Skilla låg ju där liksom, hon låg typ 15,2 ner till 14,7. Någonstans är det spannet liksom, oftast så, lite beroende på när säsongen. Men så hade hon ju en säsong där hon kom in på 17 blank liksom. Det var ju... vi hade haft en bra vinter. Nej, men och det där är ju liksom
det är så tråkigt att säga det liksom, men det finns ju ingen, bara för att en hund har gått ner i vikt från en tävling till den andra så betyder inte det att det är negativt så att säga. Men alla behöver vara medvetna om att det finns liksom en gräns där att gå ner i vikt inte ger dig en större fördel så att säga. Kan ju ta ett exempel på en hund som var rätt lätt och aldrig var tjock, Fisen. Där 22. Mellan SM och EM då, jag menar på SM hon var inte i dålig form på något sätt. Men min tankegång var ju liksom att bara okej, nu kör vi bara kondis mellan SM och EM. Jag kan inte tillföra något på vetefronten. Ja, men vi körde bara kondis och det var liksom verkligen. Och det var 600 gram på henne. Och det var det var 3,5 veckor någonstans där. Och dessutom löpte hon ju där. Skilla pratade vi om va? Nej, Fisen. 22. Ja. 22. Så hon gick ner 600 gram trots löp och grejer liksom. Och bara på att köra kondis. Så att, och hon var och ju det är rätt mycket på en så pass liten hund. Ja, visst är det. Jag tog upp och kollade på Fisen nu och gjorde samma med henne där från Fun for Dogs då 2019 som var i mitten på juli till SM som var i slutet på augusti. Det var kniven mot strupen 600 gram. Ja. Vad sa du? Det var kniv mot strupen det. Första säsongen, vi behövde ett kval till. Nej, men det här var hennes näst sista och sista tävling. Någonsin i 2019 då. Och då är 600 gram är ganska mycket, men då ska man också komma ihåg att majdraget som hon tävlade innan Fun for Dogs, då vägde hon 200 gram mindre än vad hon gjorde på SM liksom. Så det egentligen så var hon lite småtjock under Fun for Dogs då. Skilla, ja. Ja, men den var lite lustig. För grejen, vad vägde hon på Fun for Dogs? Ska se här, hon vägde 15,2. Säsongen 2019, vilken klass gick Skilla i då? 15. Ja, precis. Kommer ner till Danmark, då var Fisen som behövde ett kval. Kommer dit ner. Fisen tyckte jag, hon låg lite högre då. Men, och Skilla helt plötsligt bara väger in och ska gå mot Ruben. Men bara, men vad skoj. Ja, men precis. Ja, nej, så det var lite. Det året Fisen tappade faktiskt 1,3 kilo. Hon tappade 10% av sin kroppsvikt från första till sista tävlingen 2022. Och det är ju mycket, ska vi säga. Så att, men jag har ju, de har alltid, mina har legat rätt högt på vintern. Ja, han är ju rund nu. Eller rund, men I världens ögon. Ja, men det är lite det att i början, ja men vad fan spelar det för roll? Då, om vi säger så, det har inte varit ett bekymmer för mina hundar att dra kval. Så att jag menar, och det är ju det handlar om i början och liksom komma igång så att liksom då, och sen är det ju det att det är väldigt få som kan hålla. Du kan, men just som du säger, tappa power och grejer, men just att hålla en hund rippad en hel säsong. Det går inte. Det är inte lätt. Och hålla dem toppar och det ena och det andra. Så att jag har liksom känt liksom det att ju närmare mästerskapen, desto mer. Men, och det tycker jag också låter vettigt. Liksom att man kanske går in i säsongen med att inte ha, för det första ha en toppad hund rent träningsmässigt, men inte heller ha en så lätt hund som möjligt i början, utan att man satsar på att ha det då framåt slutet på säsongen istället. Och att hunden kanske kan tappa något hekto från första delen till mittendelen av säsongen och sen något hekton. Det beroende på vad den väger från början då är självklart. Men det är hellre att man går in i säsongen med lite fluffigare hund i så fall. Jag tycka för hundens skull. Jag tycker det i varje fall. Det har funkat för mig. Och grejen är då, om man nu ska vara sån, slå sig lite för bröstet då. Grejen är ju det att om vi tar Skilla Fisen, att de har varit lite fluffiga då, det har ju aldrig berott på att de inte har varit tränare.
Nej, Vi har ju alltid de har hållit bara fått igång. mer mat. Ja, vi har alltid hållit igång, så att det är liksom, ja. Och det är ju också en sån där grej att komma ihåg att alltså, det är väl om... Säg att du har en hund som väger 22 kilo i början på säsongen, säger vi. Och sen så på första tävlingen 22, och sen så väger hunden 20,3 på EM sen. Men du har gett lika mycket mat genom hela säsongen till exempel. Ja, men då är det ju en bra viktnedgång på det sättet att du har liksom inte svultit hunden. Liksom. Du kanske har tänkt dig för sista dagarna liksom, och kanske inte har varit frukost på morgonen och kanske ingen middag kvällen innan, vet jag, det är ganska vanligt liksom och sådär. Men man har gjort de små sakerna, men hunden har fortfarande fått tillräckligt med mat för att bibehålla muskelmassa och tryck, men överflödigt fett försvinner iväg. Liksom. Ja, sen är det ju det med om man nu ska liksom då, som jag vet, jag och Kim skrev lite då förra veckan eller så, som sagt var. Och det var ju lite det, det är en jävla kul tidpunkt på året nu liksom. Speciellt här på västkusten, jag menar, där regnet kommer sidlänges och liksom, det är inte konstigt om hundar mitt under säsongen går ner i vikt. Vädret är skitfint, du är ute hela tiden, det ena och det andra. Du börjar simma din hund. Det är inte konstigt om det liksom under sommaren. Nej, men och så ska jag säga, de flesta tränar ju mer med sina hundar under tävlingssäsongen än vad de gör när det inte är tävlingssäsong. Jag säger inte vad som är rätt eller fel här, men de flesta de tränar mer under säsongen än vad de gör den här tiden på året. Och då är det ju inte så konstigt om hunden går upp i vikt nu, men den tappar vikt under säsongen. Så det, alltså, man får liksom inte stirra sig blind på vikten bara, kan jag tycka. Vi har ju skämtat om det här i liksom hur många år som helst, just det där med folk som EM i september så bara, nej men min hund ska vila nu. Och sen i slutet av december, början av januari, när datumen dimper, då helt plötsligt ska man köra in det man inte har tränat på 3-4 månader, ska man nu köra in innan säsongen sparkar igång. Så att, det är väl ingen normalt funtad människa som tycker det är skitkul att träna utomhus nu. Nej, så är det ju verkligen. Det är så. Man får liksom bara göra det bästa av situationen. Precis. Så att, och det där är ju också en sån spännande sak som det kanske får bli ett eget avsnitt också, när det gäller liksom hur man... Vi 4 år sedan lite drygt är det vi startade podden. Vi har gjort många avsnitt. Det här är 100 någonting. Pratat i år så jag vet vad du är inne på och snurrar på nu. Det är det här hur vår view på saker och ting har förändrats under de här 3 åren. Nej, men, och framförallt så tycker jag det är så himla spännande, för när vi spelar in det här idag så imorgon så släpps det ett nytt avsnitt med en person som tränar på ett helt annat sätt än vad vi är vana vid liksom. Med väldigt mycket längre DV. Så som Martin Nielsen gjorde med Bella till exempel. Han gick ju ofta ganska långa DV med lite mindre vikt till exempel. Men det är ju samma Niklas. Som körde en vikt med varierade terrängen. Så att det finns, det är det jag tycker är så skoj ändå. Det finns ganska många vägar i mål här liksom. Och sen ska jag väl säga, det sa vi redan någonstans i våras, du och jag, att vi har nog öppnat upp ögonen en hel del över hur vi skulle lägga upp träningen för en helt ny hund idag. Utan tvekan. Som fan skulle jag säga. Jag har liksom ju reflekterat över just speciellt distanser och sådana här grejer. Just det, vad jag körde med Bella Skilla, hur jag körde med Fisen och hur jag kör med Hanso. Jag tänker, vi lägger det i ett eget avsnitt här där vi går igenom, där vi egentligen först i princip berättar hur vi tänkte för 10 år sedan.
Och hur vårt träningstankarna har utvecklats egentligen längs det tycker jag har varit jättespännande och samla ihop det på något sätt. Liksom. En annan stor, men det tar vi då. Men just det här du var inne på att träna med under säsong och grejer. Ja, men det är ändå det är ganska mycket spännande saker där faktiskt som jag tycker har hänt under året. Vi höll på med klasserna. Vi har redan pratat en hel del om minus 15 egentligen. Ja, precis. Men där är det ju, utan att nämna några andra namn, så är det ju en hund som sticker ut något fruktansvärt som vi har sagt flera gånger idag redan och i många andra avsnitt redan. Ja. Hon är, alltså grejen är liksom då att om bara objektivt då, jag kommer ihåg när Katrine kom ut, hon hade London, helt galet bra hund, bra teknik, bra allt hit och dit. Tigra Ninja, vrålstarka och som sagt har ju presterat år in. Men ingen kan komma och säga till mig att de har bra teknik. Men så kommer hon då med Papell. Som igen har allt. Och med inte bra teknik, men de är lite zigzagmaskiner. Nu Ninja är ju bättre då. Men jag vet Patrik har ju kommenterat en hel del i år om tigrar och stånga väggar. Så att men som sagt så kommer Papell och hon är ju hon har bra teknik, liksom allt, och som sagt hon verkar ju lite rubbad, hon fattar ju liksom inte där. Sen har hon, om man nu ska vara så, hon har en svaghet, och hon har exakt samma svaghet som Friser hade, hastighet mot slutet, och det var ju det som hände i Göteborg. Dinja hade en perfekt dag på en perfekt bana som passade henne, och Papell hade inte farten. Men som sagt var hela det fältet och sen en liten shoutout till då, en som kanske har haft det lite kivigt med sina egna hundar till och från då, kompis Lina Fredström, alltså det hon gjorde med Edgar, det är det bästa jag har sett Edgar på liksom 5 år typ. Då de gjorde det så snyggt ihop och liksom man såg Edgar hade kul med Lina liksom. Det var riktigt häftigt. Jag vet, jag sa det till Lina med, men det var riktigt jäkla kul. Och minus 15 är alltid en rolig klass att titta på tycker jag. Och som sagt, Papell sticker. Vet vi om ena kullsyskon till Papell som håller på? De var 3 i kullen tror jag, om jag inte minns fel. Det är 2 hanar och Papell då. Men vet inte alls om de håller på i Norge eller vad. Men hon är... Det hade ju varit jäkligt spännande faktiskt. Och det är ju Ninja som mamma, Ninja som för mamma. det ska man väl också, vad jag mig veteligen, så är det väl den enda uppfödaren vi har inom EVPL i alla fall som har VP som en stor del av profilera kriterierna, sig så att säga, avelskriterierna. Men så var det ju och det syns ju. Helene med brassarna liksom så. Det har ju ändrat sig lite. Jag menar, som sagt var, det var ju en del Amstaff-uppfödare som var, på tal om Amstaff och old days, helt off topic. Såg att Gustafsson har blivit taxdomare. Nej, jag missade det. Jo. Fantastiskt. Gustafsson har blivit domare nu och han då var tydligen godkänd på tax. Det var häftigt ju. Det bara slog mig nu med. Ja, honom saknar vi. Kanske en av de bästa killarna man har träffat i VP-svängen genom alla år. Verkligen. Men du, minus 20 har vi också snackat om redan en hel del. Och där är det ju...
2 av mina absoluta favorithundar i EVPL just nu tävlar i den klassen. Och det är rätt roligt att egentligen skulle jag nog säga att minus 20 är för första gången på många år starkare än minus 5. Ja. Alltså just det att de har toppbredden har kommit där och som sagt var då att Aston inte var med i år. Det är ju som sagt var ytterligare en riktigt jävla bra hund. Sen har du liksom som inte så mycket av i år, men Pixies brorsa är det väl, vad heter den? V någonting. Heter den bara V? Ja, det finns en hund som heter bara V. Ja. Ja, i varje fall där som då har gjort det bra då. Och sen hade du, vad hade du med? Du hade väl någon mer norsk, va? Hade du inte det? Jag har för mig det är norsk. Nej, det är 15. Ja, tror jag. Så det, nej, 20 är galet bra nu. Och som sagt, då som sagt var komma in själv nu som de med han så komma in i den klassen liksom och bara snabbt liksom då. Jag menar du har Finkel, som sagt var då Finkel är ojämn, men när han är bra så är han riktigt bra. Och det är samma med hans andra hund Flicka, hon är också sån. Men och sen har du då Doris. Ja. De har gjort en riktigt jävla bra säsong och de gör det så snyggt. Det är ett av de cleanaste ekopagen liksom, verkligen. Gör det så jävla snyggt. Jag gillar verkligen att titta på Doris. Och sen har du ju då Vira och du har Alaya och du har Ivy och även Ninja. Nej men det är liksom det är ju en sån jävla flock och så komma in där liksom bara, ja men hallå, här kommer vi. Men samtidigt är det en utmaning. Ja. Så fuck it liksom. Så men och sen är det när att Ivy blev 3 på EM. Jag har ju varit i Ivys fanclub sen hon kom ut mer eller mindre. Så det var jävligt häftigt. Och det var så roligt också för att jag skrev till Tran och gratulerade. Och hon hade ju som vi alla gör liksom, men hon var klar, hon stannade ju. Hon var ju nöjd, hon stannade och så gick ju hon. Så hon hade ju inte en aning, så jag bara, det är klart. liksom, så att, det var häftigt. Ja, men det är riktigt kul. Minus 25 är ju också, alltså det är inte så många hundar i minus 25. Men jag sitter och tittar på EM-resultaten och det är väl egentligen de hundarna, Pansar, Dumle, Roffe och Nikita. Det är väl det har varit någon mer under året. Men alltså Dumle kom vi in från Danmark och visar vad skåpet ska stå ganska mycket. Pansar har ju varit, vi har sagt Pansar många gånger. Och Roffe gillar vi också, riktigt bra hund också. Men det är, du vet, det är så hög nivå. Nikita gör ju sin bästa säsong någonsin. Hon var helt magisk. Alltså det hon och Fredrik gjorde i år, det var ju liksom off the charts. Alltså, jag är så glad att de fick årets hund också. Ja, alltså just att som 12-åring göra sin bästa och gå och slå personliga rekord till höger och vänster. Det är liksom... Men en gång, det visar ju också det som man ofta säger. Det låter som en floskel liksom, men att weightpull är 80% mentalt. Men det visar ju Nikita här att det är så mycket i huvudet. Så ska man inte underskatta liksom då verkan av marijuana heller liksom. Nej. Jävla. Helt sjukt. Jag kom tänka på just Pansar. Men det är ju som sagt var, vi satt här innan och då hyllade Katrine då med all rätt liksom då. Men grejen är när Therese kör Pansar, då är det fan ingen som slår honom.
Nej, det ska mycket till. Det är en helt annan beast med mamma Therese. Så är det. Ja, men så är det verkligen. Och det är också en sån hund som har varit med så pass länge. Ja. Jag inser 2019 att jag måste... hade han en sån fantomsäsong. Och det var det första säsongen var 2019 också. Ja, och det var så jävla roligt. Det var ju... han flyttade till Sverige det året. Och då så skulle han ju gå på SM. Och jag tror det var på SM där. Kan vara till Göteborg, men skitsamma. Där vi snackar om vikt. Pansar ligger ju alltid 20-strecket då. Han hade vägt in, Pansars absolut vanligaste vikt genom alla åren, det är 20,1. Ja. Det har hänt många gånger. Han hade vägt in på under 20. Och Therese hade varit och ordnat till då, va? Och kommer bärande på Pansar för han inte ska ställa sig och pissa någonstans. Inför omvägning. 2019 är ju fantastiskt. Vi måste ta det här. Pansar förtjänar det vi gillar. Pansar tävlade 24 gånger 2019. 1, 2, 3, 4, 5 gånger vann han inte. med 19 vinster. Men var det som spökar då? Helmer, gissar jag. Ja, jag skulle tro förmodligen. det. 19 vinster, 4 andra platser och en tredje plats på sin debutsäsong i minus 25. Han var helt... Han hade 400 löjligt poäng där med. Vet du vad det sjukaste av allt är? Under Pansars hela karriär, så sämsta placeringen är en tredje plats som man fick första året. Så bara första och andra platser. Ja, sen ska vi nu vara sådana då. Det är ju sällan det är mer än typ 400 i klassen. Eller, det händer, men det är inte ofta. Men samtidigt är det då, om det så hade varit 10 hundar så hade Pansar förmodligen, hans jävla snitt förmodligen varit likadant. För att han är, Ja, för att det vi ska komma ihåg då i minus 25, genom de här åren så har ju Pansar alltid tävlat mot Helmer. Ja, så det är ingen dussin som Pansar har mött på de tävlingarna liksom. Så att det är ju, jag tror att de andra platserna som Pansar har, det är ju mot Helmer och eventuellt någon annan då. Och du hade ju precis efter pandemin eller i den vevan, jag menar, Gizmo hade ju faktiskt en riktigt jävla bra säsong där han liksom kunde, och sen som sagt sen kom ju Roffe. Nej, så att det har ju ändå funnits hundar liksom, men sen är det, men det är 25 saknar den toppredden som fanns innan, men oavsett, jag skulle säga att oavsett vilken generation eller hit och dit, hade du tagit med 25 hundar så hade Pansar varit med i toppen liksom. Ja, jag tror det är så. Faktiskt. Och vi har haft fantastiska hundar i minus 25 genom åren med Pansar och Helmer då som Pansar har mött egentligen varenda år. De ligger ju i topp alltså. Utav de bästa någonsin i minus 25. Och då pratar vi minus 25 där vi har vad är det? Plexi. Ja, Tinda, Dixie, Mini, Plexi. Vad fan har vi mer? Suki. Det var ju ganska bra typ. Nej, men det är Angel. Nej, och för där på 10 i poäng så är det Pansar, Suki, Plexi, Diable, Diaz, Kikidi, Otis, Helmer, Diana och Dixie. Ja, precis. Så att Pansar har faktiskt till och med 260 poäng mer än Suki. Totalt sett. Så Pansar ligger på 4:e plats i maratontabellen. Alltså det säger rätt. Alltså, det är en hund som flyger under radarn många gånger när man tittar liksom. Men otrolig karriär.
verkligen. Ja, visst är det så. Och det är som sagt var, men det är som sagt var, som national, alltså det jag kan emot som sagt var, jag älskar Therese och liksom Pansar, en fantastisk jävla hund. Men det jag har haft svårt med, ja, och det är ingen hemlighet, om alla vet det. Tobbe tycker inte om hundar som låter en massa och vrålar och annat liksom, och Pansar kan då. Men så körde Therese honom. Hon körde någon tävling i år. Var det uppdraget? Ja, jag vet. Ja, det kan nog stämma. Någon liksom då, va? Och med matte försöker han inga dumheter, den gode Pansar. Nej, så han är ju en precis. liten ögontjänare, han med. Ja. Så det är väl helt han är fantastisk. Pansar. Ja, verkligen. Det är liksom... och som sagt var det året där när han kom ut, alltså det var ju liksom bara lights out. Verkligen. Ja, men det är lite som Papel kommer in och gör det hon gör och liksom. Det är vissa sådana här hundar som bara kommer in och liksom bara, ja, alaja. Det är sådana här, varför är det norrbaggarna liksom? Ja, men precis. Ja, men det är faktiskt, ja, det är kul och det är skoj med Dumle där som kommer in också och rotar runt lite faktiskt. Ja, nej, som sagt var danskar gjorde bra. Ja, verkligen. Raskt vidare till minus 30 som inte har varit så stor. Den sticker ju ut också ganska kraftigt egentligen, ska vi säga. En av mina favorithundar genom alla tider av många anledningar. En del väldigt privata, men Asker är ju i en klass för sig. Men jag är sjukt imponerad av Harald, måste jag säga. Ja, alltså Harald utav hennes 2 då, där och för Harald. Harald har ju varit min favorit från början och jag har ju haft, för det var ju en tävling, han var en pound från Asker. Så då fanns liksom, bara fan, nu kanske det lossnar, det kanske blir lite färdigt. Och det är väl, som sagt var, de 2 sakerna jag skulle säga jag har emot Asker då, det är ju att han inte kan hålla ett snattran. Men det vet Patrik, jag har sagt till Patrik liksom, då, dels den och sen är det ju det här att i och med det är som det är i 30, det är en jävla skillnad att köra mot 1 eller 2 hundar eller och köra mot 10. Ja, men vi säger som minus 20 med den jävla toppredden. Där måste du ju tänka till varenda ett jävla drag och du måste hålla koll på alla jävla hundar och liksom, ja, det är en stor skillnad. Så är det. Sen också att ha fler hundar i klassen gör att du får mer vila. Asker ofta följer sig själv och på de vikterna som vi pratar om där så är det ännu tuffare. Det blir svårare och svårare för hundarna att återhämta sig. Liksom. Så. Men helt klart så är det så att ju mindre konkurrens man har i klassen, desto lättare är det att fokusera på bara det man själv ska göra. Ja, precis. Och framförallt det här med att gå på rekord och grejer då. Så jag säger inte om liksom det fantastiska resultat. Men det är ju som sagt var, om du går i minus 15 säger vi, eller minus 20. Minus 15 var något dumt exempel. Men just det här att går du 20 liksom, ja, men du kan få en chans under hela karriären att gå mot rekord och grejer liksom då, för att du hela tiden, det viktigaste är ju ändå konkurrensen och överst på pallen typ, eller Ja, men precis. Det viktigaste är men just då, så du har liksom det är väldigt, väldigt, väldigt få tävlingar där du kan gå in och säga att men fan, idag verkar förhållandena vara så bra. Jag kan bara gå in och fokusera på att köra rekord. Det är ju liksom då. Men som sagt var, Patrik Asker, det är helt galet. Det enda är liksom, jag håller Papel lite högre denna säsongen i varje fall än Asker. Men that's it. Harald gjort fantastisk jävla säsong också. Men verkligen. Tycker han då... Det är skoj att se för att alltså, Harald och Roffe som när de kom ut så var det väldigt starkt övertag för Roffe. Men Harald har ju tagit igen det mellanrummet som har funnits och
Ja, det syns liksom. Det är 2 sjukt vältränade hundar. De som följer Melin här på Instagram framförallt. De får alltså se fantastiskt fina hundar. Vi var inne på Kim innan liksom. Då var det samma. Alltså, de där 3 damerna. Och det kanske just finns ju kanske en anledning till att Peri klarar av så många drag liksom då, va? Alltså som de tränar då, med Birka, Harald, Roffe och Peri Storöra liksom då, va? Jag menar, ja. De tränar ju satan, de här tjejerna. Det är ju liksom... Verkligen. Ja, och de har gjort det under lång tid. Så man är ju inte förvånad över att deras hundar är starka som ett par jävla bergsgorillor liksom. Eller hur? Nej, så är det ju verkligen. Så att det kommer inte som en chock. Nej, sannolikt inte. Och kommer det som en chock från någon så bara gå tillbaka och kolla igen. Ja, men eller hur? Då får de faktiskt ta och titta en gång till. Så att jag brukar säga att både Kim och så de här, alltså de tränar på riktigt. Det är liksom det är skarpt läge liksom. Ja. Och här är det väl minus 30 i min gamla klass då, bland annat. Och då var vi många amstaffar och nu är det bara Harald som är själv där egentligen som amstaff. Och det är väl den klassen där vi hade önskat se fler amstaffar. Kanske minus 25 också, men framförallt i minus 30. Det är en perfekt viktklass för amstaff. Det är som sagt var... Men både Harald och Roffe håller ju flaggan högt. Verkligen. Med tanke på liksom, men Helmer har gått i pension nu. Han var ju den som flaggade i många år för amstaffen. Så att, ja. Ja, men verkligen. Minus 37 har ju faktiskt, det är tråkigt att se egentligen att det är så pass få hundar. Jag var tvungen att kolla tillbaka 2019 när jag tävlade i 37 sista året där. Då var det 21 hundar som tävlade i 37 under hela året. Ja, precis. Och i år var det faktiskt 11 ändå totalt sett. Vilket är intressant. Men då ser vi också utav dem så är det 5 stycken som har egentligen varit med på en tävling. Kan man säga. Och sen så är det väl ja, det var väl Hexa och Diva som avslutade, va? De var med en sista och så. Ja. Så att det är lite så, egentligen så är det väl kanske Neon, Maze, Cosmo och Maximus som har tävlat liksom kontinuerligt under året då. Sen är det väl så att Neon kanske gick i en del tävlingar i 44 med, va? Jag skulle tro det gjorde han, ja. Precis. Neon är ju faktiskt rolig så. Han vann alltså poängligan i 37 i år. På 116 poäng. Och han kom 2:a i minus 44 på 112 poäng. Ja. Och det är ju också, där har du ju till liksom, nu har han ju så, men som Ivy då som har, men rosat marknaden så många år och det är ju samma med Neon. Ja. Han är väl 13, 14 någonstans där med, jag menar, Och fortfarande är på sån fruktansvärt hög nivå liksom. Det är ju faktiskt det är galet bra är det. Men det är ju det, lite där, Daniel då, även Brage som det var. Alltså grejen är ju att både Brage och nu Neon, det är ju liksom, han kan ju gå in idag och dra 3,5 ton. Sen i många då liksom när alla förutsätter att men det här kommer ju bli, då går han in och drar knappt tonnet liksom. Man bara, det är väldigt liksom då, men när han slår till, kommer du ihåg den här första tävlingen, vad fan var det? Det var Östfold, då när de slog massa rekord. Ja, eller så, eller då när han gick över 3 ton eller 100 pound första gången. Man liksom bara, vad? I minus 44? Precis. Nej. 2022, 100,59 pound per pound helt för första galet. gången då Men Neon är ju faktiskt helt galet. Han började alltså 2016.
Inga tävlingar 2017. Nej. Men var tillbaka 18 och 19 och sen kom tillbaka efter pandemin. Neon har startat 73 gånger. Han har och vet du vad det roliga med det är? 2 andra platser. Ja. Allt annat är vinster. Ja, det är ungefär som det ska man också, alltså Neon är ju, alltså han är en av de bästa EVPL-hundarna någonsin. Ja, men sen är det här med hundar som smyger under radarn och hundar som kanske inte folk idag känner till på den för att de inte har utsatts för dem. Precis. Och verkligen, jag skulle säga utsatts för, men jag menar, jag vet när du nämnde den här siffran 70 plus liksom. Det var ju typ någonstans det Ruben hade vunnit i min 20. Ja. Liksom då var, och jag menar då snackar vi liksom gått mot Skilla, Louis, Orion, liksom hur många bra hundar som helst liksom då och bara, ja, nej, Ruben, det var, ja. Ja. Det är verkligen, det är sjukt häftigt och Neon har ju förutom otroliga resultat så har han ju en del som den Battle for Records hette den va? Nej, Track of Records i Östfold där han slår EVPL-rekord båda dagarna i tungvikten. Nej, han har varit men det sjukaste utav alla resultaten med Neon skulle jag säga att det är EM i Göteborg. När han drar 74 pound för pound i minus 44 på Göteborgsbanan. Ja. Och då ska alltså folk veta liksom att Skilla hade banrekord i Göteborg på 64 och det stod sig några år. Sen vet jag då var Pi var över det, men den som hade banrekordet sen efter det var Tandaivi på just typ 74 eller någonting. Och då snackar vi minus 20. Och så går han in och drar liksom, alltså verkligen det, alltså 74 pound för pound är toppresultat i Göteborg i minus 15, minus 20 och han gör det i minus 44. Ja. Och det är hans fjärde bästa resultat genom alla tider. Vilket är också helt sjukt. Verkligen. Och då har vi de 2 i Östfold och sen så var det nu EM på rälsen då. Och alltså just det med det Göteborgs, alltså det är på en nivå som sagt jag tror inte många förstår hur otroligt bra det resultatet är. Det är liksom, det är löjligt. Som sagt var, om vi säger så, om vi nu bara Skilla har trots allt 2 SM-titlar i 2 olika viktklasser. Hon är den enda som har en sån grej för sig liksom då. 64 drog hon i Göteborg som bäst. Ja, precis. Och hon var ingen dålig dörthund. Nej, eller hur? Så det är liksom, det är löjligt bra när man ser det liksom med det. Precis. Och Neon är alltså på 10:e plats i maratontabellen när det gäller poäng i EVPL. Och han är när det gäller tungvikten så finns det ingen annan hund som har tagit mer poäng än Neon. Men det är ju att han är på 10:e plats. Ja visst, han har haft en lång karriär och sådär då. Men ändå, det säger en del om för svagheten, alltså tungviktshundar när det gäller maratontabell och grejer, det är ju pound för poundet. De samlat så mycket poäng där då. Precis. Men bevisligen går det att göra om man heter Neon. Eller hur? Och det är sjukt imponerande faktiskt. Det är till och med 6 poäng mer än Suki. Så det är coolt. Du, om vi hoppar vidare till minus 44, där är ju Neon också hunden egentligen. I och med att det är hans viktklass. Men 44 i år har ju varit ännu färre då som har deltagit. Jag tänkte jag skulle se hur det såg ut 2019. Det är så likadant ut det här. Jag skulle tippa på om man tittar. Ja, det är där någonstans 9-11 hundar. Ja.
alla åren. Ja, det är ju som så, alltså 2019, det var väl, vad hade vi mer för några fler då? Försöker Vi komma hade på. lika många hundar 2019 Ja, men jag som... funderar på vilka det var, men det står helt still. Det var några finska hundar framförallt. Jake och Miko. Ja. Ja, just Nala, Capo och Lassie. det var ju hon med amerikanska kritterna ju. Ja. Och sen så hade vi Pollux. Jaha, just det. Ja, var med också. Alien med så, Hilda. Jajamän. Nej men och minus 44 så ska man väl inte glömma bort att där har Birka varit och harvat vid något tillfälle i år också. Vilket är coolt. Men Börje, eller Börje heter han ju faktiskt. Börje, ja. Sista säsongen och få avsluta med personbästa. Ja, de gjorde det eller han och Eva. Och igen Eva, beklagar, men ja. Så lille Kai fick ju somna in ju. Så att ja, jävligt trist. Så att men ja, nej men de har gjort det bra, Börje. Som sagt, jag försökte ju då liksom att men fan Eva, nu är det ju inte men det blev som det blev med Kai, men han Eva, kör de med säsong till. Ja, kör de med minus 37 det sista år och bara gör det för skojs skull. Minus 37, vad kul. Liksom då. Så det, men ja. Ja. Men sånt där är alltid, det är otroligt tråkigt med sådana resultat. Eller såna besked. Men det är ju lite då att jag var på Eva lite så. Sen vet jag att Börje är lite wobblig bak liksom, gubben. Så han fyller ju 9 idag förresten. Grattis Börje. Ja, grattis Börje. Men i varje fall i och med jag vet själv liksom, i och med jag förlorade Fisen som blev liksom då som just att man kommer så jävla långt bort från sporten. Då är det bättre liksom kanske att köra Börje om han nu känner för och han är okej, liksom. Ja, men köra dem ett år på skoj så att man är med och håller kontakten. Det var lite så. Precis. Ja. Ja, men det håller jag med om. Det håller jag med om. Så att, annars är det ju, tungvikten går lite snabbare överlag och går igenom minus 51 så har vi ju det är ju egentligen Birka, alltså så har vi Daisy och Castor som har varit med där lite. Men Birka är väl värt att prata om i sin tur, va? För det är ju det är något i hästväg. Hon är ju ganska sinnessjuk, men när vi ändå nämnde, för jag tror det är så att Castor och Vaja har väl gått i pensionis med, va? Ja, jag tror också det. Det är väl indikationen, eller det som var snacket innan. Så det, men ja, och det är ju för mig, det är en stor förlust ju. Vaja har ju varit min lilla girl i många år nu. Så att det är träligt faktiskt. Men ja. Men det är det ju. Så det, men ja. Nej, men och framförallt så är det ju det som är tråkigt överlag kan jag ju känna, det hände med mig också när jag bestämde mig för att pensionera Flash, det är att då försvinner ju personerna också ofta från sporten. Det är ju det. Och som i fallet med Anna och Micke, så sagt att vi började ju snacka då när Micke kom tillbaka och liksom uppstarten i Uppsala och det ena och det andra. Jag menar det jävla jobbet och liksom engagemanget liksom, jag menar, bluntly, Uppsala-gruppen hade nog inte funnits om detta varit för de två. Det känns ju lite ovisst liksom, just det där. Och det är ju människor man inte vill förlora. Så det. Så och jag menar den där jävla Mickan har ju redan slutat en gång så att ja, precis. Liksom, ja, det är nu Micke, om du lyssnar på det här. Du får inte sluta en gång till. Det är bara dumheter. Ja, och ska vi titta på Birkas säsong så är det, eller det är ju också en hund som
Hon är liksom, kan man bara bli bättre och bättre liksom? Hur är det möjligt egentligen? One of the few. Och jag som liksom brukar kunna få på huvudet för att jag inte kan hålla käften. Nej, men grejen är ju då att det enda jag har haft mot Birka tidigare, det är ju tjuvstarterna. Då. Att hon har varit jävligt het då, och hon har verkligen, men det har ju blivit så jävla mycket bättre det med. Hon har varit riktigt jävla magisk på alla sätt och vis i år, den där damen. Och som sagt var, innan låg det alltid på gränsen eller till och med över liksom då. Men nu är starterna klockrena de med liksom, och nej, går det bli bättre? Men eller hur? I dagsläget liksom då bara, nej men nu är han lastgammal då, Neon. Men jag menar, Birka, Neon, det är lite sådär bara, men det är upp till resten av alla tungviktare runt omkring och kommande tungviktare. Det är bara, bevisa motsatsen. Det visar, liksom. alltså Birka har ju visat vilken nivå det kan ligga på. Det är sjukt häftigt. Det är otroligt imponerad faktiskt. Förbannat bra igen. Det är liksom, och så kom det ju, om man nu ska vara så, det var ju en till sån där jävel. Precis. Från Danmark, Obi. Ja, men det tar oss in lite på plus 51 där. Som vanligt så är det ju inte så mycket hundar där. Och vi får väl tacka Sivert helt enkelt att han var med också. Men då kom ju Obi från Danmark. Sen gjorde ju hon, Sivert nu, vad hon heter, Targa. Hon gjorde ett par riktigt förbannat bra tävlingar i år. Så att Targa ska bli jättespännande att se nästa år. Likadant ska Obi, ska bli skoj att se. Vi ser att träningen rullar på bra där. Men Targa har ju också visat en väldigt hög nivå. Det var ju lite, om man ska bara, det kanske var lite en sån här surprise att hon går ut första tävlingen i Norge, var det väl, och gjorde det resultat hon gjorde liksom, det var liksom bara holy shit, det var ju hennes första tävling liksom. Precis. Och det är verkligen, alltså det är en tungviktshund som är på en nivå som vi inte har sett på länge faktiskt, skulle jag vilja säga, bland de där riktigt tunga hundarna då. Men vi väntar fortfarande på han, den där jättestora hunden då, som vi vet är stark som, Eller hur? Ja. Det hade varit fantastiskt. Vi hoppas att Sivert, allt vad gäller hälsa och allting håller ihop så att han kan vara med lite mer nästa år. För att han har två fantastiska, Kobra och Tigra, de två tillsammans hade varit jäkligt kul att se i plus 51. Som sagt var, man vet ju som sagt vad den där Kobra har gjort, eller liksom lite vad han har hittat på i träningar och sådär. Men sen är det ju alltid, han så kan ju dra hur mycket som helst i träning, men kan vi inte få ihop vår kemi och grejer så spelar det ju ingen jävla roll. Men precis. Nej, han är stark. Så det är. Verkligen. Ja. Verkligen. Har vi sett? Tobbe, jag måste tyvärr jag måste ut med honom avvika. Han fiser lite dåligt här nu. Men det var skitskoj. Otroligt kul och summa summarum så har 2025 varit ett jäkligt roligt weightpull-år, måste jag säga. Ett riktigt bra år och det ska bli spännande att se vad EVPL tar vidare regelmässigt och se om det blir några förändringar inför nästa säsong. Jag är nyfiken med, för att de har ju öppnat ett par dörrar som kanske inte blir så spännande för dem. Ja, precis. Så att vi får se där. Det blir jäkligt spännande. Sen får vi får samla ihop våra tankar om vad vi har lärt oss av att ha en podcast i ett gäng år när det gäller weightpull och se var vi hamnar där. Ja, vi får göra ett avsnitt snart. Det gör vi. Yes. Toppen. Du, jättetack för idag Tobbe. Tack själv. Så hörs vi. Vi hörs och ses. Jag behövde det. Ja, vad bra. Härligt. Hej.